Tjena allesammans och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny episod. Jag har gjort ganska många episoder idag. Det är för att jag vill ladda upp. Men det här är en EM-special. Det börjar med match mot Kroatien. Den får vi tyvärr inte starta, men vi har ju Alexander Isak som tur är. Och nej, vi förlorar. Aj, aj, aj. Det är inte jättebra med torsk mot Kroatien. Så vår grupp ser alltså ut som så här att vi har Spanien, Kroatien och Österrike. Österrike borde vara ett lag vi kan slå. Så nu måste vi vinna mot Österrike och Spanien ifall vi vill ta oss vidare. Får se. Ja, jag vet inte om det går ifall vi kan ta, alltså om vi då kan ta oss vidare eller inte. Om vi vinner här, då kan det ju vara möjligt. Ja, det gör vi faktiskt. Så om vi, som Spanien faktiskt slår Kroatien, då kan vi, då finns det definitivt möjlighet för oss att gå vidare skulle jag tro. Men får se. Eller om för om Kroatien var, eller om Kroatien var, får se. Och Spanien vann. Och nu ligger, får se. Oj, kan vi träna? Ja, det kan vi. Så nu måste vi bara vinna mot Spanien. Så just nu har vi match här mot Spanien som är jätteviktig att vinna. Där nu Ivardinho ska kliva in och visa att han kan nu, att han kan göra ett bra jobb i Sverige. Så där kliver han då in då, han då Alexander Isak går bort från plan och in kommer ingen mindre än Ivardinho. Oh my god, gud så fint. Här gör ingen mindre än Ivardinho mål och det är 1-0 till Sverige. Det är så fint, det är så fint. Men gud så fint. Kolla, här gör Ivardinho faktiskt 2-0. Det har varit en ganska bra match här mot Spanien. Alltså, han måste visa Jan Andersson att han borde starta med Ivardinho istället för Marcus Berg. Alltså, han förtjänar att starta. Han ska inte starta med Marcus Berg utan han ska starta med Ivardinho. Det måste Ivardinho bevisa. Och så ja, gud så fint. Här vinner vi faktiskt. Marcus Berg, det måste typ vara Sveriges Harry Maguire nästan. Så måste det ju vara. Men vi vinner faktiskt. Och Kroatien, vänta, Kroatien får se. Gick vi vidare? Oj, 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 kan vi ha gått vidare? Vi vann till och med gruppen. Och nu ska vi möta Polen i nästa match. Oj, oj, oj. Så just nu står det alltså 0-0 då Ivardinho kommer in istället. För just Alexander Isak. Och nu måste det bli vinst här. Han håller ju faktiskt på för Sverige ganska långt igen. Det här kan bli speciellt. Han hjälper Svealand och Götaland och Norrland. Och kolla! Här gör han det. Han frälser Sverige. Han gör det här för Stockholm, Umeå, Sundsvall, Ystad, ja, Göteborg, alla städer. Upplands Väsby, Uppsala, där står det. Uppsala. Gud så fint. Uppsala står på FIFA. Harry, fast nej, nu blir det lite andra saker. Millie, kolla. Helsingborg till och med. Han gör det för Upplands Väsby, Uppsala, Helsingborg, Umeå, Örnsköldsvik. Ja, han gör det för alla svenska städer. Fast nu blir det inte något sånt. Nu blir det inte något sånt. Oj, så det verkar som att det kommer gå till straffar igen. Som i förra episoden. Då förlorade vi ju senast. Nu hoppas jag vi kan. Förra gången när vi mötte dem i VM, alltså i VM-kvalet i verkligheten. Då förlorade vi faktiskt i kvalet på grund av Djurgårdens spelare tyvärr. Okej, kom igen då. Ja, mål! Så ja! Han sätter dit, jag vet inte vem det där var. Så, Milik. Oh, den blir räddad. Den blir räddad, okej. Emil Forsberg från Sundsvall, kan han sätta den? Jajamän, han sätter den rakt upp i krysset. Okej, moder. Han är moder till någon. Han är moder till någon måste. Okej, Mattias Svanberg. The man, the myth, the legend. Jag vet inte om han är det. Fast, och han missar. Han missar. Och den går in. Okej, jag testar köra rakt fram igen. Nu måste. Ja, han gör det. Han gör det. Jag testar stanna kvar där någon gång. Om jag inte gör någonting. Aj, nu händer det igen. Ivardinho. Skjuten in i mål. Ivardinho. Okej. Räddas den här straffen, då har Ivardinho frälst Sverige. Nej, det har han inte. Ivardinho
frälser inte Sverige. Okej, okay, Ludvig Augustinsson, villagrabben, han sätter den, han sätter den. Denna straffen kommer han då rädda. Nej, det gör han inte. Han räddar inte. Okej, okay. Lindelöf, den äckliga västeråsaren, fortsätter han. Åh nej. Tänk om vi nu åker ut på grund av en västeråsare. Nej, det gör vi inte. Oh, Olsen, vilken hjälte. Aj, kan just det. Fan. Nej, Cash, Matti Cash. Nej, Cash skjuter in den. Och det är tyvärr, det är så synd, det är så synd. Matti Cash, han räddar den tyvärr. Ja, det är ganska synd. Så uttåg ur EM, men nytt transferfönster är det i alla fall. Så nu när EM ändå är över så kan man försöka gå till en ny klubb och se hur det blir med de här matcherna. Danskarna gick vidare. Aj, det är inte okej, okay, det är inte okej. Okay. Och får se. Ja, vi vann ju i alla fall vår grupp, det var ju någonting i alla fall. Så jag tyckte det, vi hade ju kunnat få möta Italien om vi faktiskt kommit tvåa, men nej, nu gjorde vi inte det, så det är som det. Men ja. Otroligt att Kroatien ändå åkte ut. Men nu ska vi se, nu är det faktiskt transferfönster och de hade ju listat mig förra året. Gå till Arsenal. Jag tror inte jag vill gå till Arsenal, fast de har varit bra nu i verkligheten. Det känns inte, alltså jag tycker ju inte om, alltså jag hade kunnat tänka mig att kanske gå till ett annat engelskt lag som kanske Chelsea West Ham hade jag ju velat spela i. Det hade varit, det hade varit en bra klubb. Sen så var det någon som skrev att, sen så skrev ni att jag skulle dra till Leeds, men varför just dem? Ooh, Man City. Nej, det känns som att Man City, det är ingen klubb som passar mig, tänker jag. Jag helst något London-lag, kanske. Och det är många engelska klubbar som vill ha mig, som Wolves också. Okej, okay, Western United. Det här är en ganska speciell match jag simulerar, men jag börjar göra det ändå. Och vi gör faktiskt mål, let's go, 6-0, vi krossar dem. Hur har en smink vår karriär sett ut? Ja, får se. Hittills vi har alltså fått 4 stycken veckans lag, sen har vi fått månaden spelare en gång. Och vi har snart spelat 100 matcher i vår karriär. Det är ju speciellt, får se. Sirius var kanske den klubb vi presterade sämst i, får se. Och PSG där, får se. Ja, vi började ju i Sirius. Och där fick vi så här 6 stycken vecka. Ja, vi fick ju mån. Varför står inte det? Ja, det är kanske mer historia för att man får det i de större ligorna. Men det är bara, någonting jag skulle vilja att någon kanske sänka min rating och försöka dra till en allsvensk klubb igen. Och komma tillbaka till allsvenskan och så. Det hade jag kanske velat göra. Kanske Mjällby eller någon svensk klubb då hade jag velat återvända till. Men det kan ju nu bli så att vi faktiskt får stanna i Bayern. Det får vi se hur det blir. Om jag inte får ett bud från en klubb jag vill dra till. Så jag får se. Nej, jag är fortfarande på försäljningslistan. Oj oj oj. Jag vill ju byta klubb. Jag vill ju byta klubb som Zlatan. Det är så här, jag är lite som Zlatan, för Zlatan bytte ju klubb typ 13 gånger. Så West Ham. Yes, West Ham. Ey, vad nice. Tänk om West Ham faktiskt. Det är ju lite speciellt, speciell övergång. Vi kan ju kanske börja spela i West Ham och vara otroliga där. Yes, vi drar till West Ham tycker jag nästan. Jag blev nästan lite, jag är sugen på att dra dit. Ja. Oj, så det verkade som att jag hade lite lagringsutrymme. Och de har Danny Ings, har de har Vlasic, får se, Ivar Dinho, ja.
Man får se. Och de har Charles Gill har de, sen har de Vergeren, sen har de Barnes. De har inte ett så dåligt lag. Det är lite sämre truppen, men jag gillar ju West Ham så vi. Och sen har de Savic också, sen Agüero i här förstås. Agüerinho. Sen Benrahma som jag gillade. Chester sa vi. Och Ivar Dinho. Han är högt, vi faktiskt högst ratade i laget och det är lite speciellt faktiskt. Men nu är det dags för första match mot Okej, så först har vi match i liga, men vilka förlorar? Alltså West Ham har ju varit dåliga i Premier League i verkligheten, för vi låg typ sista tag. Det var Arsenal alltså. Okej, nu är det dags för Ivar Dinhos allra första match då för Man City. Får se. Jag kanske kunde, nu kommer jag nog, jag gjorde i början så här att jag kör lite mer, jag har ju försökt göra lite mer korta avsnitt, för de förra My Player-avsnitten blev ganska långt, så vi går in istället för Danny Ings, och nu ska vi hoppa in och försöka. Jag kommer faktiskt filma hur det går här, för att jag är så sugen. Men vi har nu alltså både spelat i Sirius och West, aj, Foden, nej, aj. Vänta, City har Kulusevski. Aj, våran svenska landslagskamrat Bustos. Får se, Bustos mot Kursava, hur går det här? Bra, bra, klara. Bra, okej, okay, så. Nu har faktiskt West Ham bollen. Kan vi fixa det, kan vi fixa det? Jag tror vi kan fixa det, ja. Oh, bra, nej! Bra, bra, bra. Nej, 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 ta bollen. Ta bollen då. Det gick inte, det verkar just nu som att ser ut som att det inte går jättebra för oss. Oj, men oj. Kan vi göra det? Vänta. Nej, det kan vi inte. Jag tror inte vi kan det. För det är inte vårt kontraslag direkt. Okej, men City kontra. Jag skulle i alla fall vilja få in ett mål. För att även fast vi förlorar matcher och få in mål, så kan det vara viktigt med målskillnad liksom. Det är ju en sak som är ganska viktig, som vi faktiskt lyckades få när vi var i Toulouse. För då gjorde vi faktiskt en massa mål, och vi hade bra målskillnad hade vi faktiskt. Vi hade bra målskillnad. Oh, det här kan vara vår sista chans för att i alla fall göra ett mål. Jag ska se ifall det är möjligt, för att se. Charles, Jill, nej! Nej, tyvärr förlorar vi med hela 3-0 mot City. Men det är i alla fall förståeligt, för att City inte är så bra lag. Jag vill nog kanske fortsätta lira lite matcher. Jag får se. Liverpool och Spurs, sen händer inte så mycket mer. Åh du, jag kanske gjorde ett misstag när jag gick till West Ham. Men nej, jag gillar ju West Ham. Så jag ska spela här. Så nästa match är då mot Aston Villa. Jag vill faktiskt simulera lite. Jag ska se hur det här kan gå. Japp, mot Harrogate Down. Hur går det här då? Harrogate Down. Aj, vänta, va? Förlorar vi nu mot Harrogate? Alltså, jag är ju... Vad har jag gjort? Alltså, seriöst. Förlust mot Harrogate. Alltså, vilken liga är de ens i? Harrogate. Nej, denna match vill jag faktiskt spela, för vi måste bara ha poäng. Vi kan inte ligga sist i ligan. Det går ju inte. Nu måste vi faktiskt börja presta. Jag kommer inte avsluta denna match förrän vi faktiskt har vunnit mot ett ganska bra lag, får se. Nej, Villa. Så jag sa att vi skulle göra West Ham till bra. Nej, Castellan. Bra räddning. Nej, vet du vad? Jag skippar. Jag skippar för att jag, det här är så upplöst. Alltså, med ord kan jag inte beskriva min besvikelse. Denna, alltså jag känner nästan... Nej, vet du vad? Jag efterfrågar de här övergången igen.
Jag vet inte om de vill släppa mig eftersom jag är en så bra spelare. Realistiskt nog så skulle de kanske inte godkänna att jag blir släppt. Mitt önskemål om att bli såld. Ja, de vill inte efterfölja det förstås. Men... Och det är ju som det är. Det är ju verkligen som det är. Får se. Japp, Newcastle Hannes. Vi är i Europa League, vilket jag inte alls fattar. Får se, Newcastle. Får se, hur bra är de då? Och de har faktiskt presterat lite. Newcastle har... Nej, men de har spelat 7 matcher och... Så det verkar som att deras oljepengar faktiskt har hjälpt dem. Får se. Och de här 4 har ens Newcastle en europeisk turnering, vill jag säga. Är de det? Newcastle. Ja, det är de faktiskt. De är i Europa League med Djurgården. Oj. Det är speciellt. Men nu, jag tänker att vi spelar denna match mot just Newcastle. Jag hoppas att vi kan vinna här. Det vore ju fint att se en vinst. Om vi vinner mot Newcastle så avslutas denna episod, tror jag. Kom igen då. Nu måste vi ändå slå Newcastle. Japp. Newcastle var ju också Almeidas startklubb när jag tänker på. Han... Så då kommer vi faktiskt 4 med Newcastle när vi körde ett karriärläng med dem. Oh, nej. Anderson. Bra, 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 bra. Ta bollen. Fint. Oh. Nej. Det kan ju kanske bli ett kryss i alla fall om vi har tur, fast dock nu kommer de kanske göra mål här. Alexander Isak verkar de inte ha kvar. Han verkar ha stuckit. Men de har McAllister. Ni kanske inte ser det, men de har McAllister. De har Bruno Guimarães kvar. Så de använder ju faktiskt lite grann av sina oljepengar. Sen har de valt att ha kvar Almiron. Men så har de sålt Saint-Maximin och Alexander Isak. Men, och de har Lindelöf nu. De har värvat en annan svensk. Bra. Bra, kom igen. Yes. Yes, yes. Bra. Bra. Det där älskar vi att se. Aj. Förlåt, West Ham, jag älskar er West Ham. Jag älskar er. Det är så fint att det börjar så här. Bra, ta bollen. Aj. Så ja, det blir vinst. Ivar Dinho lyckas sätta dit den. Han gör det för West Ham. West Hams nya gud. Att det där tror jag var vår första. Så, Bay Arena. Och vi har Köpenhamn i vår grupp igen, precis som förra året. Får se. Ja, det här... Ja, nu är vi inte i botten längre direkt. Det är ju bra det. Jag tycker att det är bra det. Så vi vann i alla fall mot Newcastle. Får se. Ja, Newcastle åker ner lite grann. De har vilka andra matcher vann. Får se vilka lag vann de mot och så. Newcastle, de förlorade mot oss. Sen vann de mot Everton. Det är inte så dåligt. Sen vann de mot Southampton. Vilka kryssar de mot då? Ja, de kryssar mot City. De har haft en ganska bra form, Newcastle. Jag tycker Newcastle har haft en ganska bra form, ja. Vi får se. Japp, Bayer Leverkusen. Bayer 04 Leverkusen som man kallas. Vi får se. Kan vi vinna här? Nej, men vi gör mål faktiskt. Så länge vi kan få in vår liten mål så är det bra form. Ja, men här fast jag gillar West Ham så mycket. Jag ville så gärna gå hit i first place för att det var så... Nej, men det var... Jag gillar ju den här klubben liksom. Så det är bra det. Kom igen, vad ser vi? Vad finns det, vad Kens har för traits? Jag kan köra så. För upp min... Och då blir jag 86. Ej, vad fint. Så om man skulle packa oss på FIFA så är vi alltså en walkout nu. Ja, du får se.
Ja, Newcastle förlorade igen mot Leicester denna gång. Vi får se hur gick det. Så Newcastle har alltså tappat sin form då igen. Och nu spelar de då, får se, mot Spursen. Vi spelar mot Crystal Palace som faktiskt ligger i botten med oss. Denna match vill jag bara ta och se om vi spelar. För jag tror vi kan vinna. Ja, det gör vi faktiskt. Det gör vi faktiskt. Obrabor, jag vet inte, jag har ingen aning vem det är, men de har nog säkert värvat honom, tror jag. Obrabor. Ja, du. Ja, nu har Newcastle börjat åka ner hit, så... Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag säger hej då och ha det gött.